prata YouTube idag. Och YouTube var för övrigt en stor del av just mitt TV. För vi börjar se mer och mer samarbeten mellan YouTube och TV-kanalerna och tvärtom. Och det som är lite intressant som jag tyckte var värt att ta upp här så är att de har ju ändrat sin strategi väldigt mycket det här sedan årsskiftet skulle jag vilja säga. Och om vi får nu får ni ta att allting är gult för det är något fel på kontakten. Så att ni får stå ut med det, tyvärr. Sådär. Jo, men det vi ser så är att de har ju ändrat sin strategi väldigt mycket, förutom att den är gul. Så är det ett helt annat fokus på kanaler idag. Dels att man vill främja att det blir kanaler. Det är att man lyfter fram kanaler på ett helt annat sätt än tidigare. Och också den här auto-discoveries som börjar man, är man inloggad på Google och börjar titta på någonting så kommer det hela tiden dyka upp förslag som ni ser här. Så att ni kan titta på vad jag är intresserad av. Det är så här dansvideos, startups och paleo hälsoföreläsningar. Och det här kan man ju använda som sin organisation. Vi har ju också fått med de här prenumerationerna. Och det som är intressant är till exempel här på Flow som är en ny kanal för såna här parkour-video som är jätterolig. Om ni inte har sett deras saker man gör i gymmet så gör det ikväll för den är galen. Kul. Den börjar med att man ser en kille som står på händer och pratar samtidigt. Sen ser man att det är en kille som ligger under honom och kör bänkpress med honom handstående ovanpå stången. Därifrån blir det bara värre sen. Otroligt roligt. Men i alla fall, det här visar lite grann YouTubes försök att någonstans bli en ersättare för kabel-tv. Och det är där vi har det viktiga. Det finns ju ett antal content providers och samarbetspartners som till exempel Flow. Där de får skitmycket pengar av YouTube för att de har så mycket tittare. Så drar man ihop mycket tittare på en kanal och man har bra content så får man ju betalt från YouTube. Och vi kommer se några sådana exempel. Men det här gör ju också det att när man lyfter fram prenumerationer på det här sättet så blir det ju mer intressant att man har, alltså att man försöker få folk att prenumerera och inte bara lägga ut en video då och då och liksom trycka ut den i sina sociala medier utan verkligen få folk att bli konverterade till prenumeranter därför att det är de som YouTube hela tiden nu skickar upp och hjälper till. Jag ska faktiskt visa också ett verktyg som jag hittade för ett tag sedan där man kan lättare konvertera befintliga followers i sociala medier till YouTube. För det är ju någonting, de flesta idag av oss, även privat liksom företag, så har vi ju många, många fler followers på Facebook eller på Twitter eller Google Plus till och med än vad vi har på YouTube. För där har inte fokuset varit att skaffa followers på samma sätt som det har varit i andra sociala medier. Men i och med det här nya fokuset så skulle jag vilja säga det att för att få ett genomslag så behöver man mycket mer titta på hur konverterar vi prenumeranterna. Men jag ska komma tillbaka till det. Jag tänkte visa lite från iJustine. Jag ska se om man kan ta ut det. Hur många här känner till iJustine? Ingen! Du! Ja. iJustine är även berömd för att hon har en stor Apple-logga tatuerad på ryggen. Den är väldigt fin. Jag har träffat henne en gång. Hon är en av de första och största YouTube-stjärnorna. Hon började köra sina videoshow, jag tror att det var 2006 eller någonting i den stilen. Och still going strong. Hon gör video som egentligen vad som helst. Här har hon gjort
jordnötskakor och har 76 000 visningar på när hon gör jordnötskakor. Hon gör kakor hela tiden, så det är ingen matlagning kör. Det kan vara verkligen vad som helst som hon visar upp. Men jag tyckte den var bra, för att den verkligen visar hennes branding här nu för hela kanalen. Hon har även gjort en jättebra video faktiskt, jag tror i februari, som handlar om just hur hon gör om hela sin sida till den nya formgivningen. För idag så har de ju byggt om hela kanalsidorna, så att, och den ska även funka från allt ifrån mobilen till din 52-tums TV, vilket ställer lite specifika krav på hur man lägger upp bilder och sådana saker. Så vi har ju huvudet här, och det känner man ju igen lite grann från cover på Facebook och Google Plus och så vidare. Men det är också det här liksom viktiga med verkligen trycka på subscribe. Och den här är ju hon lagt dit, och sen så ligger det här i från början. Men någonting som också är väldigt nytt, så är det den här videon som är en presentationsvideo när man inte är prenumerant. Det är en välkomstvideo för vad är den här kanalen. Och man kan låta den vara liksom den senaste man har laddat upp, men man kan också göra en väldigt bra introduktion. Jag har en som från Pixibo, som är ett sminkföretag, brittiskt. Jag tänkte visa deras intro. Du är först med det. Eller second. Originalljudet är bättre. Så liksom att man får den här, vad handlar just den här kanalen om? Och den här videon är verkligen så här snabbklipp från deras liksom andra videos, för att ge en jättesnabb bild över vad handlar det om egentligen. Och nu kanske inte det här vi flesta av oss gillar att titta på, men det säger ändå väldigt mycket om hur man kan göra en sån här bra introvideo. Varför ska jag prenumerera just på den här kanalen? Sen hade Mattias lite grann att säga om de här, varför den just backar och buffrar så himla mycket. Ja, men det är en grej som många inte vet om. Det är att YouTube har ganska svårt att nå ut bra till privatabonnemang, till exempel. Allt jävla de flesta stora IP som kan. Det är ganska vanligt att man som annonsör, till exempel i på min pansajt, använder YouTube som bärare av video. Vilket ofta inte är särskilt optimalt. Själva sitter vi oftast på våra företagsuppkopplingar och märker aldrig om problem med YouTube. Men ute på privatabonnemang ute i landet, så efter klockan 4 på eftermiddagen när alla kids kommer hem och drar igång YouTube, så blir det problem. Och det beror inte på att YouTube är dåligt, men tvärtom är skitbra kapacitet. Det är kopplingen mellan de stora ISP:erna och YouTube, som är en extremt stor innehållsleverantör som ställt till det. Så vi håller på att göra lite mätningar på det här. Det kommer komma någon form av artikel inom en snar framtid. Får gärna posta den i gruppen, så vi håller koll på det. Oj, fel knapp. Fel ända av datorn där. Nej, men jag tycker den här är lite intressant, och där får man ju också fundera på, men vad är det för liksom, vad är det för bild jag vill ge för vårat innehåll? Och vad har vi för innehåll att ge? Och där kan man ju se väldigt många företag, de lägger upp typ sin reklamfilm, och sen kan det vara lite föreläsningar, och det finns egentligen ingen linje på vad vi lägger upp på YouTube, utan det är lite så här, ja, vi lägger upp, delar allt filmat material vi har. Och det kan ju vara en strategi, men då skulle jag säga så här, kanske man snarare ska börja fundera på en mer stringent
bygga en kanalnärvaro. Vad är det vi egentligen har för någonting? Vad är det vi delar? För att idag kan man se att alla siffror visar ju på att videodelningen bara ökar och ökar och ökar. Och någonting som jag har tänkt på så är att nästan varenda startup i princip har någon typ av introvideo. Det är det här vi gör, man förklarar så här funkar vår produkt och så vidare. Hur många storföretag har de här enkla videorna? Det är inte många som har det. Det är en del som kanske har det och förklarar vissa så svåra tekniska saker. Men det är ofta inte den här lätta genomgången. Så här funkar vårt, så här enkelt det är att hantera. Och det är rätt intressant att man, när man faktiskt kan göra en video hemma på skrivbordet för nästan inga pengar alls. Eller betala naturligtvis jättemycket. Men där måste vi också titta på när vi rekryterar nyanställda till exempel. Hur bra är de på videoproduktion? För det kommer krävas idag. Så det ser jag mer och mer. Och samtidigt inte vara rädda för den här kanske enklare produktionen. Men det är lite intressant samtidigt om man tittar på vad det är som ligger... vad det är som ligger högst upp. Som folk gillar att titta på. Jag tog fram Vidstats, de har Vidstats X, de har topplistor både från totalt och från olika länder. Och i Sverige som det här är så är det egentligen, det är så här konstiga humorgrejer. Det är Battlefield och Minecraft. Och sen så Avicii, Swedish House Mafia, och det är egentligen de tre typerna liksom, housemusik, spel och konstiga humorprogram. Och tittar man internationellt, ja, men det är mycket såna här lite samma sak. Det är humorprogram, det är smink, vi kan titta här, topp 10 totalt. Så är det väldigt mycket humorprogram högst upp, och sen är det Rihannas Vivo-kanal, som är en stor dramakanal. De gjorde ju bland annat en webbserie av Battlestar Galactica som faktiskt är rätt trevlig. Som heter Blood and Chrome. som är fullständig alltså, dramaproduktion, när man kör 10 minuters avsnitt istället för då tv på 23 minuter eller 45. Men jag tycker man kan lära sig väldigt, väldigt mycket av att titta på vad är det folk gillar. Och tittar man på det så inser man att det ofta är just den här lite blogg-tvn. Vi kan ta ett exempel som ligger högst gärna här. Som är en av de högsta videobloggarna. Så egentligen det är samma sak med Justine, hon bara pratar på liksom en jävla personlighet, och då kan man också börja ifrågasätta så här med våra företagskanaler, vågar vi vara de här personligheterna? Hur många gånger ser man det? Det är inte särskilt ofta, eller hur? Den jag kan komma på så här, det är ju Blendit, den här klassiska, med deras stelt leende vd chaufför hela tiden. Den är ju gammal klassiker, eller som Volvo som gjorde den här ballerina stunt, som ni kanske har sett. De fick ju i höstas 2,5 miljoner views på typ 3 dagar. Men då ska man ju komma ihåg att man tycker såhär, wow, hur fick de till det där? Jo, men de hade ju PR-byråer som bara låg och sidade och pumpade ut det här. Jag kan tänka mig, din gamla arbetsgivare i Köpenhamn, vad heter de? Nej, det var inte du. Det var någon annan kille. Vad heter de i Köpenhamn? Gud, stilla. Ja, men som jobbar med just liksom... Go viral. Go viral, precis, tack.
Nej, men de ligger ju och pumpar ut sites i olika Facebookgrupper, forum och så vidare för att det ska bli liksom den här explosionen upp. Annars så kommer du inte dit om det händer, liksom händer någonting väldigt, väldigt speciellt eller någon annan plockar upp det. Och det måste man ju någonstans komma ihåg. Utan ska man ha många prenumeranter, då är det ju oftast den här liksom ligga och jobba och jobba och jobba och jobba precis som en blogg liksom. Men vi har, jag tycker väldigt få företag har ju den här content-strategin som man ofta har på en blogg, att det är det här det handlar om och vi jobbar långsiktigt. Vad säger ni? Ja, riktigt. Jag håller med att man måste köra det, och Jenna gör det extremt bra. Alla hennes videos avslutas med att hon håller upp sin hund och låtsas så att hennes hund säger subscribe to our channel, we put out new videos every Wednesday. Så avslutas alla, typ. Alltså jag tror jag har sett 70 av hennes videos och alla slutar på det sättet. Och hon har ju liksom, de flesta av hennes videos har liksom 1-7 miljoner visningar. Så att det funkar verkligen, hon är ju grymt bra med prenumeranter. Men hon är ju ganska edgy i sina videos. Så edgy som ett företag inte skulle kunna vara. Alltså hon har väldigt mycket, hon pratar liksom om hon pratar om alkohol, hon pratar om sex, och hon har liksom, hon pratar om saker som framförallt inte amerikanska bolag kan snacka om. Och det är det som gör att folk tittar på henne, att hon är edgy. Så att det kommer vara ett problem för företaget att lyckas så bra som hon gör. Ja, fast annars än Ajustin gör ju inte det. Hon är inte, har inte lika många views, men hon är ju betydligt mer rumsren och recenserar mycket grejer och så vidare. Men jag tror fortfarande det här att ha den här personligheten, ha det här ansiktet utåt. Och det är ju det Blendit har. Har alla sett dem förresten? När de kör... Will it blend? Will it blend, precis. Vi kan köra en så kan ni se. Det var intressant att se om nu de här företagen som satsar på YouTube faktiskt tjänar, får betalt från YouTube. Undrar om hon också får betalt? Ja, hon får betalt. Alltså det är alla, alla över som har över 100 000 views får betalt. Är det det alltså per video. Är det det som är alla de här nya YouTube-företagen? Yes. Alltså Sai har ju tjänat bara på den här första Gangnam Style. Han har ju tjänat alltså fått miljoner dollar från YouTube. Så det är ju en annonssplitt på det. Ja. Sen händer ju också att YouTube investerar i liksom i kanaler och säger så här: Isabel, vi vill att du skapar en kanal kring det här. Och sen ser man liksom efter ett halvår så där flyger eller inte. Och då är det ju ofta sådana som är contentleverantörer som liksom har ett rykte sedan tidigare. Eller just som Pixiboo som har liksom jobbat upp sig, och de försörjer sig helt på de här. Så alla de här YouTube-stjärnorna, om man säger så här, de försörjer sig helt på det här. Och jag menar, de kanske drar in en 5 miljoner om året eller något sånt där. Och bara gör YouTube. Nej, men jag tänkte precis som du var inne på Sai, och det är också en väldigt, det är en väldigt intressant sak, för att det finns ju väldigt många kopior av den här låten på YouTube. Ja. För det är så att om du kopierar den här låten, då kommer du få en ad för vad du lägger upp. Liksom, om jag lägger upp att jag visar mig själv, så kommer jag få en ad och kan få pengar. Så därför har YouTube och Sai inte aktivt försökt plocka ner folk som har använt den här musiken. För att han har tjänat så otroligt mycket mer på egentligen den här äden som kommer framför varje gång min video spelas. Jag har gjort en parodi på hans låt eller liknande. Men nu är det ju, vi har ett helt gäng med nyblivna centerpartister här. Åtminstone det är väl Karin nybliven som har gått från Telia till Centerpartiet. Men vad som har hänt i USA så är det ju, partierna använder ju den här content-IP-blockningen aktivt. Det vill säga, säg att Obama-lägret lägger upp en ny video, så anmäler republikanerna den för IP-intrång, vilket gör att den automatiskt plockas ner i 48 timmar eller någonting sånt där, även om det då inte är något fel på den. Så det här används ju aktivt för att blocka andras kampanjer.
Men det kan ju också vara ibland många nyhetsprogram som This Week in Google, som jag ofta lyssnar på nu mest via podcast, men de ligger på YouTube. Och de, där kan ju nästan varannat avsnitt bli nedplockat för att de har lagt, alltså, hållit sig inom citaträtten och kanske visat 20 sekunder av en musikvideo eller någon annans video, och det går då in i spärren och sen blockas det. Så det där händer ju hela tiden, men det är lite fult att använda det rent så här aggressivt syfte, tycker jag. Här har vi Will It Blend. 15 miljoner, nästan 16 miljoner visningar. Så vi får nog gå igenom dem.
Lilla bloggen låter ju som någonting som kan vara på svenska. Men det, alltså man ser ju också här, PewDiePie har 7 miljoner, som hoppar ju raskt ner även då för Minecraft, för Mojang, för, till 600 000. Och lilla bloggen, då ligger vi på 190 000. Och det låter ju mer rimligt för någonting på svenska, även om det är liksom många subscribers. Så att Rackartygarna TV 89 000, så det går ju att komma upp, men det är ju fortfarande YouTube-termer, inte särskilt många. Så att det säger att ska man tjäna pengar på YouTube, då måste det vara på ett stort språk. Sen om det är japanska eller om det är engelska eller spanska spelar nog inte så himla stor roll. Sen har vi ju faktiskt den här intressanta saken också, att vi börjar se ren talangsourcing, att blir du en stjärna på YouTube eller du gör content som blir stjärna på YouTube, så kan du lätt göra språnget över till TV, i alla fall i USA. Det är inte vad jag vet sett någonting sånt i Sverige. Det är ju inte så att PewDiePie blir SVT eller TV4 bara, åh, vi måste ha någon online eller så här på TV, utan där har vi inte samma hopp, vilket som händer i USA. Va? Ja, lite grann. Men hon var ju aktiv i TV även innan. Lite grann. Ja, det kanske var rätt, ja. Ja, men det var nog rätt. Nu ska vi se här. Jag la upp en... Den här är bra att känna till. Just för att gå tillbaka till innehållet, så finns det väldigt bra... när ni sätter upp er kanal och eller gör om den ni redan har och inte har fixat de här bilderna, så har Google eller YouTube väldigt bra hur det ska göras. Jag tänkte bara nämna det här innan. För att det krävs verkligen lite grann för att få det att synas. Sen är det så att jag tar fram den här adressen som jag tappar bort här. Jag ska säga, jag var lite stressad i morse. Jag håller på att skaffa en massa, gör 15 saker på en gång. Hipset boost. Här, hipset boost. boost.hipset.com. Vad de gör, de har en tjänst som gör att om du kör ut dina meddelanden via, det är gratis så det behöver man betala någonting, använder deras verktyg, så gör det att om ni lägger ut det här på Facebook eller Twitter eller vilken social media som helst, så kommer den här tjänsten be era followers på de andra sociala nätverken att bli subscribers på YouTube-kanalen innan de får se videon ni har just länkat till. Så att det gör att liksom man hela tiden så här, vill du inte bli prenumerant, på så sätt så kan man använda alla followers man har i andra medier att bli prenumeranter på YouTube. För många tänker nog inte ens på att de ska följa, och tänker inte på hela den här konverteringen som vi har. Så att när det gäller YouTube, verkligen göra den snygg och attraktiv, göra den snygg med en introvideo som berättar för folk som inte är prenumeranter vad handlar den här kanalen om. Använda en tjänst just när man lägger ut videorna som gör att folk börjar prenumerera. Och sen, jätteviktigt också, frekvens. Jason Calacanis hade en väldigt bra intervju för några månader sedan med vdn på Revision 3, som är ett online-videobolag som köptes för några år sedan av Discovery. Och det de pratade väldigt mycket om, så var just det här, hur ofta släpper man ut material? Och de har ju sett då att dels att man tar ett paus på en månad eller 6 veckor, så kan man lätt förlora halva sin prenumerantskara. Det gäller sådär podcast som Netflix och YouTube. Så att ha den här liksom,
pågående en gång i veckan eller så vidare. Den regelbundna feeden hela tiden är jätteviktigt och inte bara plötsligt försvinna. Så att det är också någonting att fundera på, att man hela tiden långsamt bygger upp sin prenumerantskala och inte bara använder YouTube som något arkiv för videomaterial. Då kan det finnas bättre källor faktiskt. Men jag tänkte, vi ska inte bli så himla långdragna idag, så jag tänkte visa lite roliga wine-exempel. Och jag upptäckte när jag höll på att sammanställa de här i morse, lägger man upp 7 pubbar med wine-exempel så har sen datorn ingen processorkraft kvar, så det är bara tvärstopp så här. Så jag har gjort en liten bundle på Bitly, och de här blir inte så stora, så har ni någon device mer så är det bitly.com/bundles/AnnikaLidne/3 som ni kan följa med på om ni vill. Jag kommer lägga upp den i gruppen också. Och eftersom det är fredag idag så tänkte jag att vi kan börja med lite sprit. Och de här är faktiskt ingen ljud på. 6 sekunders video, det är ju liksom hela Wines idé. Is, lime, Bacardi, cola, färdigt på 6 sekunder. En Cuba Libre. Jättekul idé tycker jag, så här bam, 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 bam. En annan konkurrent, Malibu Rum, har gjort en lite enklare video, men den var rätt söt också tycker jag faktiskt. Puss! Och det som är kul med wine är att man tycker så här, ja men 6 sekunder, vad fan kan man göra på det? Och folk har ju faktiskt så jävla, alltså sådär att åh, jag ska sitta och titta på, jag menar, folk tittar ju på våra föreläsningar här som kan vara över en timme. Men just de här korta grejerna kommer ju mer och mer, och någonting jag tror du kommer se mer av också så är det videoannonser. Just de här jättekorta, så det är ett bra ställe att börja lite öva på hur kan vi göra det här. Sen så ska vi ha någonting till drinken också, så Wheatfin, som är ett litet bolag, har gjort det väldigt kul. De har bara liksom lagt upp med kakorna, så bygger de sitt varumärke på golvet. Så det här visar ju någonstans att man behöver faktiskt inte, man kan vara mer kreativ än att behöva en väldigt massa liksom dyra studios eller fina bilder eller så. Sen tyckte jag den här var lite kul, väskbolag, ett litet väskbolag som visar lite grann vad finns i väskan, vad får plats. Och det här tycker jag är någonstans för ett företag som tillverkar accessoarer eller moden och sånt där, en liten kul video bara att göra på det här sättet och snabbt kommunicera, gå snabbt och sprida. Toyota hade en som jag tyckte var väldigt kul här, som är lite mer avancerad då, men någonstans paper art. Det här är ju väldigt mycket bara liksom klick, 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 lite sån här, nästan så här avancerad, tankemässigt avancerat koncept, men att göra det, det är egentligen bara att ta stillbilder och sen sätta ihop dem. Det är sån här lite gammeldags. Kommer ni ihåg de här, ni som har varit med en stund i sociala mediesvängen, de här första instruktionsvideorna som kom som var så här pappersritade? Dropbox. Dropboxen. Ja, och vad hette det? Craft någonting hette det. Papercraft och sådär finns på videon. Men det var lite samma grej, att man faktiskt visar med liksom papper hur det funkar. Sen hade vi en lite rolig unboxing-video på 6 sekunder. Vad som får plats i den. Och det här tycker jag är så här, men det kan man ha för e-handel eller liksom, det finns mycket roligt att göra med det. Och det är de här snabba budskapen, och fortfarande, det är inte svårt att göra. Det här kan vem som helst göra med en iPhone faktiskt. Och det ser bra ut ändå. Och sen, den här är ju då lite
grunden mer tekniskt avancerad, inte inspelningsmässigt. Det här är faktiskt ett live äkta hologram från Orange France som finns i något butiksfönster. Så den är inte roligare än så här, men hologram är ju alltid kul, eller hur? Så att det är inte så ofta man ser det. Jag hoppas inte att se mer av det. Jag skulle vilja ha en sån här jättehologram över Stockholm. Bara. Sen har vi ju då mästarprovet. Hur många här har sett Wolverine-trailern på Vine? Ingen! Ja, du har sett. Ja, men då har jag någonting att visa. Trots att det är lite gul då, men det är ju sommar så. Här har vi tok-klippning. Så vi vet att, okej, okay, det är mycket slagsmål i den här videon. Ja. Eller så i den här filmen. Det här är faktiskt den första trailern som har, alltså filmtrailern som kom upp på Vine. Och någonstans så är det så här, ja men okej, det här, nu förstår jag vad videon handlar om, så här, vad filmen handlar om, man blir lite så här sugen och ser mer. Det är någonstans det Vine-grejerna ska göra, det här, nu kommer det. Men jag vill inte lämna er med att det måste vara en naken Hugh Jackson i era Wine-videos, utan man kan även göra väldigt enkelt och väldigt kul. Det här är Urban Outfitters för Beer Day. That's it. Och jag tycker den här var lite rolig, för det är så stort varumärke och ändå så gör man en fortfarande konceptuellt smart grej, men väldigt enkel produktion. Lite såhär, man garvar när man ser den lite grann och så vidare. Och de är ju lite edgy, så det passar ju inte alla. Men jag tycker ändå det är kul. Och sen i slutet på den här banden, jag kommer lägga upp den, så finns det också en post om hur man gör de här ihopklippta videorna. Så Vine själva tillåter i princip bara att ta upp din mobil, filma och posta. Så vill man göra de här som är trick eller som är redigerade där du klipper ihop material, så får du göra på ett annat sätt. Det står där hur man gör. För egentligen så laddar du upp det till fotoappen och tar in den därifrån. Så det är så man gör mer. Men då kan du ju egentligen, du kan ju göra mer eller mindre skärmens klick på 3-6 sekunder mer effektmässigt bara att du och ladda upp det på Wine. Men det vi ser som skrivs mycket om, det är att det kommer ju galet mycket just promomaterial på Wine, för att det är så lätt smält någonstans. Folk orkar mer än de där 6 sekunderna. Och sen så tror jag också att det handlar om att YouTube har ju ändå, det är mycket reklam, pre-rolls innan och så vidare. Och här blir det så himla direkt. Alla kan liksom titta till och med 2 gånger på Wine. Ja, Mattias. Ja, har du storyn bakom hur man går fram till just 6 sekunder? Nej. Ingen aning faktiskt. Det var väl 9 från början? Ja. Jag tyckte många att det var för långt. Nej, jag vet inte. Det måste väl vara något, alltså, det är Twitter som står bakom Wine, ja. Och jag menar, det är kopp med 140 tecken. Tänk 140 tecken i videomaterial. Det blir någonting max 10 sekunder. Precis. Ja. Men, jag vet ingen aning, men alltså, det som jag tycker någonstans först när jag hörde bara så här, men det här är larvigt. Body hade ju 12 sekunder tror jag var. Och blev inte alls samma liksom idé. Så det här har ju, konceptet har ju funnits tidigare, men det här har verkligen tagit fart nu med delning, framförallt och göra de här kortare. Och just också att det går så lätt att embedda i sin bloggpost eller på Facebook eller vad man nu vill göra. Så att det var egentligen lite grann det jag hade till er idag. Jag hoppas att det var något att höra på. Vi kan släppa diskussionen. Vi har tid. Om det är någon som känner att man vill haka på idéer, förslag, så här skulle vi vilja göra. I Sverige har vi ändå pratat väldigt mycket om bambu, så det är inte så konstigt att man är svenskar. Men jag tycker det att jag tror att video kommer verkligen bli mer och mer den stora grejen för företag. Jag tycker en stor utmaning är att få till hur målbara det är. Som jobbar med trovärdighet som
fast där skulle jag vilja säga, jag lyssnar ju på jättemycket netcasts. En del är bara ljud och en del är liksom, gör man en videoversion och sen gör man en podcast av den också. Och jag tycker så här, men behöver det vara humor? Kan det inte vara också att man gör liksom 15 minuters program varje vecka som handlar om det här är det senaste inom natur... Alltså, ja. Det är klart, det är ja. Och det syns också i sociala medier för folk delar det. Jo, men jag tror när du får igång det så gör man det. Jag testar det kanske. Det borde vidare hos mig kanske. Ja. Jag har ett företag som heter Relation Desk och där så, när vi släpper nya versioner av systemet så har vi testat att då och då, tack så mycket, jag backar lite. Så har vi testat att vi lägger upp en istället för att bara skriva så här, nu finns den här versionen med de här funktionerna, så lägger vi upp en video där vi förklarar vad det är som händer. Nu finns de här nya knapparna och då står jag där och förklarar typ. För det kommer upp i systemet, så att klicka här och så går ner där och så finns den funktionen där. Och så försöker vi göra det jättekort, för jag tror att alltså det finns vissa saker som här på YouTube som är bra, men som är för långt. Jag kommer aldrig kolla på någonting som är 45 minuter långt, oavsett hur bra det är. Så att vi gör de videorna alltid runt en minut. För det är någonstans där som jag tror att folk tappar intresset. Är det någon som har testat liknande grejer? Simon? Ja, det kan jag säga. Vi har gjort en tillsammans med mitt bolag tillsammans med Strix-selektion och Bauhaus. Så vi har skapat en YouTube, en online-tv-kanal som heter Fixa-tv. Som helt enkelt är instruktionsvideos inom byggkällan baserat på sökvolymer inom vad folk vill ha hjälp med i sitt hem. Den ligger på fixatv.se och där ligger det liksom tillbakade YouTube-filmer då. Men även fixatv som kanal, den är precis nylanserad. Den kommer komma fler grejer framöver. Men det är ett exempel på något som inte är roligt, men som ändå folk är intresserade av. Nu har vi baserat de filmerna vi gjort på sökvolymer, så att det blir ju väldigt intressant. Men där har vi gjort vissa filmer som till exempel bygga badrum, som är något som folk söker väldigt mycket på. Det här blir jättemycket moment, det gör man inte bara en och en halv minut liksom. Och den typen av moment som man bygger på, som man har delat upp i alla moment som krävs för att göra det och släppt som enskilda filmer också. Så att man kan kunna titta på de här enskilda filmerna. Så det tycker jag är ett ganska kul exempel på hur företagen också tar det här till nästa steg. Och där är ju inte syftet heller kanske att få prenumeranter, för där ligger ju, alltså där är visningarna som är det viktiga. Och att de ska kunna erbjuda egentligen den servicen som man inte kan erbjuda i butik för de som är inne på kanalen. Jag tycker det är så en bra grej att sökvolymer, för att video är jätteviktigt på sök, och det är bara den här enkla matematiken att det finns väldigt mycket färre videos än vad det finns text på webbsidor. Så att jag menar, det kommer alltid högre, än så länge åtminstone, än textsidor. Så det är ju... Det är ju en stor grej att anledningen där också, för jag menar vissa som bygger som en kanal där vi har med egna spelare till exempel, Men jag fick en sån här, just när du säger bygg, en sån här aha-upplevelse för några veckor sedan när jag hade en diskmaskinsreparatör hemma hos mig. Och han är även snickare, och så frågade jag så här, hur kommer det sig att jag kan ta in offerter på byggprojekt hemma? Killarna kommer, för jag har bara varit killar hittills, kommer och tittar och inspekterar och hummar. Och det kan vara så att det är flera liksom i team som kommer med olika funktioner som kommer och tittar. Och sen händer absolut ingenting. Jag får ingen offert, jag kan ringa och jag får i alla fall ingen offert. Och så sa han så här, men Annika, de flesta är hantverkare för att de är dyslektiker. De hatar det här med att behöva skriva en offert eller ens fakturera. Så kan du ringa dem och säga, hur mycket kostar det här? De säger så här mycket. Då kan du få en offert. Men det fick jag också med att tänka, jag stod och pratade med en kille som jobbar på en stor myndighet som har väldigt mycket textinformation. Och jag sa det, men har ni tänkt på alla dyslektiker? Det här som ni skulle kunna göra och visa hur man fyller i era formulär och hur man ska liksom göra rätt för sig och sådär via video. De bara, nej, har vi inte tänkt på. Det är så
undrar, har ni tänkt på hur hanterar ni dyslektikerna? Telia, ni har ju jobbat på Telia för, ni är ju duktiga på instruktionsvideos. Men det är inte många andra som gör det faktiskt. Jag tror att det kommer bli att man sätter en dedikerad person till att göra alla de här videorna. Så att det blir nästan som en ny arbetspost. En slags VJ eller liknande, eller bör man sätta VD:n att göra det, eller ska man göra som Fritjof, eller ska man liksom dra in en skådespelare, eller ska man sätta VD:n som liksom är den som... Jag är både VJ och VD. Precis, ja. Snarare i startups, både Fritjof och jag gör väldigt mycket videos, men nej, inte ett stort företag. Däremot så kan jag säga att många som säger så här, det här klassiker, ja men våran VD har inte tid att blogga. Nej, men boka in honom eller henne då 15 minuter en gång i veckan, stående tid, och sen så trycka upp en kamera och sen bara go. Och det kan vara livestreaming via Bambuser, eller det kan vara lägga upp liksom ett veckobrev till personalen. Och det här pratar de om nu håller vi på att jobba med det här. Och de flesta akademiker, det finns något som heter akademikersjukan som jag har hittat på. Och det är egentligen det att väldigt många som är akademiker har otroligt svårt för att skriva bloggar. Därför att de känner att de ska skriva en jävla avhandling och det ska vara jättelångt. Allting måste vara superkorrekt och jätteundersökt. Nu bara nickar och garvar. Men på video, då kan man faktiskt, då är det bra att vara lite personlig. Och då kan VD, och jag vet faktiskt många större koncerner, där personalen har faktiskt ingen aning om vem VD:n är. Man kanske känner till, just det, om jag känner igen det där namnet, men så mycket mer är det inte. Utan sätta ett ansikte på den här människan. Och 15 minuter eller 10 minuter en gång i veckan. Och det, du behöver bara ställa det, liksom, kanske skriva ner några punkter. Du kan i värsta fall, om de har svårt för det, göra en intervju liksom. Och du bara ligger på bild på VD:n. Det finns det när jag har varit så... Fritjof, kamera! Och för att introducera att man ska börja sända webb-tv istället för att blogga. Då säger man, ja men det är så dyrt. Men jag sa, varenda person har en smartphone, varenda person kan använda Bamboo. Ja men det blir ju så dåligt ljud. Ja, och det är inga proffs. Ja. Jag ska säga så här, jag la upp några från Cannes på Dramatify-bloggen, dramatify.com/blogg. Då filmade jag utomhus, och det var alltså skvalmusik i stora högtalare. Det var folk som gick fram och tillbaka så här, det blåste som fan. Jag lånade en sån här Fostex som man sätter i iPhonen i, som är en liten ljudmixer. Den kostar 1000 kronor. Och sen så hade jag en trådmick, alltså sån här liten mygga med en lång tråd. Ett set på två kostar 700 kronor. Så för 1700 kronor plus en iPhone så har du ett superkit. Så att säg 2000, för jag har en sån här liten bokstativ också från Hamas. Så 2000 kronor. Ja, jag tror någonstans att just det här att många tror att det kostar så mycket gör att vi inte kommer lika. Men det beror ju på, jag vet många produktionsbolag där... man har ett produktionsbolag, sen har man en reklambyrå och sen kommer kunden. Jag kan inte säga hur det är just idag, men det har inte varit ovanligt att byrån har lagt på 100% ovanpå produktionsbolagets kostnad. Så de gör kanske en film för 600 000 och reklambyrån fakturerar ut 1,2 miljoner mot 7. En annan väldigt viktig faktor i Sverige är att väldigt många människor är främmande från kameran. Det är ett stort problem. Det blir ju givetvis bättre när nästa generation kommer upp i näringslivet. Alltså, men de äldre vill inte stå framför kameran. Fast där tycker jag faktiskt att om man är VD så kan man fan inte kräva det, tycker jag. För det är en sån post där du ska kunna prata framför folk. Så det tycker jag, där har du inga ursäkter. Däremot så håller jag ju mer med andra poster, att butikspersonal eller om du bara jobbar på kontoret så är det ju många. Det finns ju det här att jag dör hellre än pratar inför folk. Jag tror att 50% av Sveriges befolkning gjorde en undersökning. Man hellre dör än pratar inför folk. Så. Man är hellre den som begravs som den som håller talet. Ja, precis. Nej, men slut. Ja. Tack för idag. Thank you.